Lektion 1. Välja färger. Hur är det med färgen? Ska jag hålla mig till blått för mitt projekt? Eller tycker du att jag ska utforska andra alternativ? Du kan välja olika nyanser som marinblå, himmelsblå eller till och med kricka. Varje nyans kan förmedla en annan stämning. Det är en bra poäng. Jag älskar mångsidigheten hos blått, men jag är öppen för att prova något nytt om det förbättrar det övergripande utseendet. Absolut. Ibland kan färgblandning skapa en unik och iögonfallande palett som sticker ut. Jag håller med. Jag kommer definitivt att överväga att lägga till en komplementfärg för att få den att piffa upp. Ja. Ett stänk av orange eller gult kan ge en fin kontrast och ge energi till designen. Jag uppskattar din input. Det är alltid bra att ha en andra åsikt när du väljer färger. Jag hjälper gärna till. Låt oss se till att ditt projekt blir vackert med rätt färgval. Ja. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop till slut. Lektion 2. Matbeslut. Har du funderat på vad du kan äta i närheten? Jag har hört att den lokala tavernan serverar några fantastiska rätter. Ja, jag har velat testa. Deras rykte om rejäla måltider och en mysig atmosfär låter perfekt för middag. Absolut. Jag älskar ett ställe som inte bara har god mat utan också skapar en välkomnande miljö. Exakt. Dessutom har jag hört att de har ett stort urval av hantverksöl som skulle kunna komplettera vår måltid fint. Det låter som ett bra par. Jag är alltid sugen på att prova en lokal brygd, särskilt med en utsökt måltid. Ja. Låt oss kolla in deras meny online innan vi går. Jag vill se vilka aptitretande alternativ de har. Bra idé. Jag är glad över att utforska deras erbjudanden och kanske upptäcka en ny favoriträtt. Jag också. Matäventyr är alltid kul, speciellt när vi kan dela med oss av våra tankar om vad vi provar. Låt oss göra det till en plan. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av en härlig middag tillsammans på krogen. Lektion 3. Spelperspektiv. Vissa människor ser idén med spel som att utnyttja ensamma människor, vilket väcker intressanta etiska frågor. Ja, det är ett kontroversiellt ämne. Medan vissa finner spänning i spelande, menar andra att det kan leda till missbruk och ekonomisk ruin. Exakt. Det är viktigt att överväga hur spelande påverkar individer och deras familjer, särskilt när ensamhet är en faktor. Absolut. För vissa kan det verka som ett sätt att fly, men det kan skapa fler problem i längden. Rätt. Jag tror att ansvarsfulla spelmetoder är avgörande för att minimera skador och skydda utsatta individer. Ja. Att utbilda människor om riskerna och erbjuda stöd till dem som kämpar kan göra en betydande skillnad. Det är en komplex fråga och jag uppskattar diskussionerna kring den, eftersom de bidrar till att öka medvetenheten. Definitivt. Låt oss fortsätta att engagera oss i dessa samtal och främja hälsosammare attityder till spel. Jag håller med. Medvetenhet kan leda till bättre val och i slutändan en mer stödjande gemenskap. Lektion 4. Fånga ögonblicket. Han var tvungen att jaga den, och efter en spännande jakt fångade han den till slut och höll den hårt i händerna efter att han lyckats. Det låter spännande. Det måste ha känts otroligt att äntligen fatta något du har jagat så länge.
Absolut. Det finns en unik känsla av tillfredsställelse som kommer från att uppnå ett mål efter att ha ansträngt sig så mycket. Ja. Det är dessa triumfögonblick som påminner oss om hur hårt arbete verkligen lönar sig, vilket gör det värt det. Exakt. Oavsett om det är en personlig prestation eller att övervinna en utmaning är dessa känslor oförglömliga. Jag kan bara föreställa mig glädjen som måste åtfölja en sådan framgång. Vad var det han jagade, om du inte har något emot att jag frågar? Han var ute efter en sällsynt fågel för sin fotosamling, och att fånga den var en dröm som gick i uppfyllelse för honom. Det är ett så vackert mål. Naturfotografering kan vara så givande, speciellt när du äntligen får en bild du vill ha. Ja. Det är ett bevis på tålamod och uthållighet, och jag beundrar hans engagemang för hans passion. Lektion 5. Hotellincheckning. God morgon. Jag förstår att du checkar in tidigt idag. Låt mig kolla om ditt rum är redo för dig. Tack. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid trevligt att bosätta sig så snart som möjligt efter ankomsten. Absolut. Jag ska göra mitt bästa för att se till att allt är förberett för din komfort och bekvämlighet. Det låter underbart. Jag ser fram emot att fräscha upp efter min resa. Ja. En smidig incheckning kan göra stor skillnad, särskilt efter en lång dag av resor. Jag håller helt med. Jag älskar när hotell prioriterar sina gästers behov redan från början. Om ditt rum inte är klart ännu, kan jag rekommendera några närliggande platser att koppla av medan du väntar. Det skulle vara jättebra. Jag skulle gärna utforska lite och ta en kaffe innan jag slår mig ner. Perfekt. Låt mig kolla på ditt rum, så kan vi gå därifrån. Lektion 6. Planering för Bali. Jag lägger till dem i min resplan. Finns det några sista minuten tips för att resa till Bali som du tycker att jag borde känna till? Absolut. Ett viktigt tips är att respektera de lokala sederna och traditionerna. Det är viktigt att vara uppmärksam på kulturella metoder. Det är en bra poäng. Att förstå den lokala kulturen kan förbättra upplevelsen och visa respekt för samhället. Ja. Och glöm inte att prova några lokala rätter. Det balinesiska köket är otroligt smakrikt och mångsidigt. Jag ser fram emot att smaka på allt. Finns det några specifika rätter jag definitivt bör leta efter? Prova definitivt nasi goreng och se till att prova några färska skaldjur från de lokala marknaderna. Låter läckert. Jag ska göra en anteckning om att utforska matscenen grundligt medan jag är där. Du kommer att älska det. Och kom ihåg att hålla dig hydrerad, speciellt om du planerar att spendera mycket tid utomhus. Bra råd. Jag är så exalterad över den här resan. Det låter som att det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Lektion 7. Festkonsekvenser. Pajfesten fick Simpson böter på $200, vilket utlöste en hel del samtal om ansvar. Ja, det verkar vara ett dyrt pris att betala, men det är viktigt att hålla människor ansvariga för sina handlingar. Absolut. Händelser som denna kan sätta tonen för hur vi uppfattar beteendet i sociala situationer. Och det är en påminnelse om att även i en festlig atmosfär måste vi respektera regler och riktlinjer. Exakt. Det är viktigt att njuta av firandet och samtidigt vara uppmärksam på hur våra handlingar påverkar andra.
Ja. Att lära sig av sådana incidenter kan hjälpa människor att göra bättre val i framtiden. Jag håller med. Det handlar om att hitta balansen mellan att ha roligt och att vara ansvarsfull. Definitivt. Låt oss hoppas att fler tar till sig dessa lärdomar och främjar en positiv festkultur. Säkert. Tillsammans kan vi uppmuntra ett mer respektfullt förhållningssätt till firandet. Lektion 8. Inköp av pappersvaror. Jag älskar att handla brevpapper. Har du ett favoritmärke som du tycker om att använda för dina projekt? Ja, jag absolut avgudar ett märke som heter Papperschas. Deras design är så kreativ och färgglad. Det låter underbart. Jag älskar när brevpapper har unika mönster som kan inspirera till kreativitet när du arbetar. Exakt. Det gör att skriva eller organisera så mycket roligare när materialet är visuellt tilltalande. Jag håller med. Det är något tillfredsställande med att skriva med en fin penna på vackert papper. Ja. Det kan få även de enklaste uppgifterna att kännas speciella och spännande. Låt oss snart planera en resa till en pappersaffär tillsammans. Jag skulle gärna se vilka nya saker som finns där ute. Det låter som en rolig utflykt. Jag kan inte vänta med att upptäcka alla vackra brevpapper tillsammans. Jag också. Det kommer att vara ett härligt sätt att tillbringa dagen samtidigt som vi ägnar oss åt vår gemensamma passion. Lektion 9. Familjebesök. Hej! Flyger du någonstans? Det är alltid spännande att resa, speciellt när man besöker familjen. Ja, jag ska besöka min familj och jag kan inte vänta med att se dem efter så lång tid ifrån varandra. Det låter underbart. Familjeåterträffar är alltid speciella, fyllda med kärlek och glädje. Absolut. Jag har saknat dem så mycket och att spendera kvalitetstid tillsammans är det jag uppskattar mest. Jag kan tänka mig. Har du några speciella planer för ditt besök? Ja. Vi planerar en stor familjemiddag med allas favoriträtter och jag ser fram emot att komma ikapp. Det låter som ett härligt sätt att återansluta och skapa nya minnen tillsammans. Ja. Familjesammankomster väcker alltid så många glada minnen och jag kan inte vänta med att göra fler. Njut av din resa. Jag är säker på att det kommer att bli en hjärtevärmande upplevelse fylld av skratt och kärlek. Lektion 10. Hantera negativitet. Det kan vara utmanande, men det är en avgörande färdighet i affärer för att vända en negativ situation till ett positivt resultat. Jag håller helt med. Att kunna navigera i svårigheter och hitta lösningar är avgörande för framgång. Exakt. Det handlar om att behålla ett positivt tänkesätt och att se utmaningar som möjligheter till tillväxt. Ja. Och effektiv kommunikation spelar en avgörande roll för att ta itu med frågor på ett konstruktivt sätt. Absolut. Genom att närma oss problem med en lösningsorienterad attityd kan vi inspirera andra att göra detsamma. Det är viktigt att skapa en arbetsmiljö där alla känner sig bemyndigade om att ta sig an utmaningar direkt. Definitivt. Tillsammans kan vi bygga en kultur som omfattar motståndskraft och innovation. Jag är glad över att fortsätta utveckla dessa färdigheter tillsammans. De kommer att tjäna oss väl i våra karriärer. Jag också. Låt oss fortsätta att stödja varandra i denna resa mot professionell tillväxt.
Lektion 11. Resplaner. Vart flyger du till idag? Jag är på väg till London för en affärsresa och jag är ganska exalterad över det. Det låter intressant. London är en så livlig stad med så mycket att erbjuda, även för affärer. Absolut. Jag ser fram emot mötena, men jag hoppas på att få in lite sightseeing också. Det är en bra plan. Historien och kulturen i London är fascinerande och jag hoppas att du får utforska några ikoniska landmärken. Ja. Jag vill definitivt besöka platser som Tower of London och Buckingham Palace om jag har tid. Det är platser som måste ses. Har du varit i London tidigare, eller kommer det att vara första gången? Det här kommer att vara min första gång, och jag är sugen på att uppleva allt det har att erbjuda. Du kommer att älska det. Stadens energi är smittsam, och det händer alltid något. Jag kan inte vänta. Låt oss komma ikapp när jag kommer tillbaka. Jag kommer att dela alla mina äventyr med dig. Lektion 12. Avhämtningsalternativ. Jag känner inte för att laga mat ikväll. Vad sägs om att beställa avhämtning istället? Det låter som en bra idé. Ibland är det skönt att ta en paus från matlagningen och njuta av utsökt mat utifrån. Exakt. Det finns så många alternativ, från pizza till sushi, och det är roligt att unna oss. Ja. Dessutom kan vi stödja lokala restauranger medan vi njuter av en måltid utan att behöva laga mat. Jag håller helt med. Låt oss bläddra i några menyer och se vad vi är på humör för. Låter perfekt. Jag lutar åt något kryddigt, kanske thailändsk eller indisk mat. Bra val. Jag är på humör för något rejält, som en god hamburgare eller pasta. Låt oss hitta ett ställe som erbjuder båda alternativen och göra det till en rolig middagskväll. Absolut. Jag kan inte vänta med att unna mig god mat utan ansträngningen att laga mat. Lektion 13. Möte Döntovn. Vi skulle kunna prova en restaurang i centrum. Det vimlar alltid av energi och bra matalternativ. Låter bra. Vilken tid ska vi träffas? Jag vill vara säker på att jag kan komma dit i tid. Vad sägs om att vi siktar på 18:00? På så sätt kan vi övervinna middagsruschen och hitta en trevlig plats att sitta på. Det låter perfekt. Jag ska se till att gå tidigt så jag kan njuta av en liten promenad i centrum innan vi träffas. Bra idé. Atmosfären i centrum på kvällen är alltid livlig, och det är trevligt att njuta av den. Ja. Jag älskar att utforska området, särskilt när ljuset tänds och staden känns levande. Exakt. Låt oss träffas vid restaurangcentren så kan vi bestämma vad vi ska beställa när vi väl är där. Perfekt. Jag ser fram emot vår middag och att få träffa lite god mat. Jag också. Det kommer att bli en bra kväll. Lektion 14. Meditationsövningar. Hur länge mediterar du? Jag har varit nyfiken på hur andra införlivar det i sina rutiner. Jag siktar vanligtvis på 10 till 15 minuter om dagen, eftersom det hjälper mig att centrera mig och hitta lite lugn mitt i kaoset. Det låter hanterbart. Jag har hört att även en kort session kan ha betydande fördelar för mental klarhet. Ja, det gör det verkligen.
Jag tycker att dessa få ögonblick av mindfulness kan sätta en positiv ton för resten av min dag. Jag kan tänka mig. Jag skulle gärna börja med en vanlig träning, men ibland kämpar jag för att hitta tiden. Jag förstår. Även att passa in på några minuter här och där kan göra skillnad, speciellt när du precis har börjat. Det är en bra poäng. Jag ska försöka avsätta lite tid varje dag för att se hur det påverkar mitt tankesätt. Definitivt. Låt oss uppmuntra varandra att hänga med i våra metoder och dela våra erfarenheter på vägen. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara givande att utforska denna resa tillsammans. Lektion 15. Innovationskultur. Att främja en innovationskultur är avgörande för att förbli konkurrenskraftig. Absolut. Att uppmuntra kreativitet bland anställda kan leda till banbrytande idéer. En effektiv strategi är att skapa en miljö där det accepteras att ta risker. Ja, när anställda känner sig trygga att experimentera är de mer benägna att förnya sig. Dessutom kan det hjälpa att tillhandahålla resurser och tid för brainstorming-sessioner. Det är sant. Tid för kreativitet kan ge imponerande resultat. Att regelbundet fira innovativa insatser, oavsett utfall, är också viktigt. Exakt. Att erkänna bidrag uppmuntrar ett tankesätt fokuserat på tillväxt. I slutändan kan inbäddning av innovation i företagskulturen driva framgång. Lektion 16. Helgens höjdpunkter. Hej! Hur var din helg? Jag hoppas att du gjorde något spännande. Det var jättebra. Jag har äntligen hittat en ny hobby som jag har velat testa länge. Det låter spännande. Vilken hobby valde du? Jag bestämde mig för att börja måla. Det är något jag alltid velat utforska kreativt. Att måla låter underbart. Har du målat något än? Ja, jag skapade en landskapsscen och det var så befriande att uttrycka mig på duk. Jag kan tänka mig. Vad inspirerade dig att ta det steget in i måleriet? Jag har alltid beundrat hur konst kan fånga känslor och jag ville skapa min egen. Det är en fantastisk motivation. Planerar du att ta några lektioner för att förbättra dina kunskaper? Lektion 17. Barcelona-äventyr. Har du någonsin varit i Barcelona? Jag har hört att det är en livlig stad med fantastisk arkitektur. Ja, jag besökte förra sommaren och jag blev helt hänförd av den berömda Sagrada Familia. Det är otroligt hur länge den katedralen har varit under uppbyggnad, eller hur? Absolut. De intrikata detaljerna och den unika designen gör det verkligen till ett mästerverk. Vad såg du mer när du var där? Jag utforskade Park Jules, som är fylld med färgglada mosaiker och vackra trädgårdar. Det låter härligt. Provade du någon lokal mat när du var i Barcelona? Ja, jag njöt av tapas på en liten restaurang och smakerna var otroliga. Jag kan bara föreställa mig. Barcelona verkar vara en perfekt blandning av kultur och mat. Lektion 18. Sociala medier i kundengagemang. Sociala medier spelar en avgörande roll för att öka kundengagemang idag. Absolut.
Det tillåter varumärken att interagera direkt med sin publik i realtid. Engagerande innehåll kan väcka konversationer och skapa en känsla av gemenskap. Ja, att svara snabbt på kommentarer och meddelanden visar att varumärket värdesätter feedback. Dessutom kan sociala medier användas för att dela insikter bakom kulisserna, vilket humaniserar varumärket. Det är sant. Transparens främjar förtroende och lojalitet bland kunder. Att använda användargenererat innehåll kan också öka engagemanget och få kunderna att känna sig delaktiga. Exakt. Att visa upp kundberättelser skapar en mer relaterbar varumärkesbild. I slutändan kan effektiva sociala mediestrategier stärka kundrelationer. Lektion 19. Händels triumf. Har du någonsin hört talas om den otroliga framgång Händel uppnådde när han reste till England 1711? Ja, det har jag. Det är fascinerande hur hans operor fängslade publiken nästan omedelbart. Absolut. Hans förmåga att blanda dramatiskt berättande med vacker musik var verkligen revolutionerande för den tiden. Jag kan bara föreställa mig spänningen i luften när hans första opera hade premiär. Det måste ha känts som ett kulturellt uppvaknande. Sannoliken, och hans hängivenhet till sitt hantverk skilde honom verkligen från andra kompositörer från hans tid. Det är imponerande hur han lyckades anpassa sin stil för att tilltala en ny publik samtidigt som han behöll sin konstnärliga integritet. Rätt, och sättet han införlivade element från olika musiktraditioner gjorde hans verk ännu mer tilltalande. Hans framgång banade väg för framtida kompositörer och visade att innovation och passion kan leda till storhet. Händels resa är ett perfekt exempel på hur talang kan lysa genom motgångar och vana. Lektion 20. Utforska dina passioner. Har du någonsin tänkt på hur viktigt det är att experimentera och hitta aktiviteter som du verkligen tycker om? Definitivt. Det kan vara en så transformerande upplevelse när du upptäcker något som tänder din passion. Jag minns första gången jag försökte måla. Det öppnade en helt ny värld för mig. Det är fantastiskt. Att hitta ett kreativt utlopp kan verkligen hjälpa till att uttrycka känslor och lindra stress. Precis, och det handlar inte bara om att hitta en hobby. Det handlar om att upptäcka en del av dig själv som du inte visste fanns. Jag håller helt med. Att prova nya saker kan också leda till oväntade vänskap och kontakter. Ja. Varje ny aktivitet är en chans att träffa människor som delar dina intressen, vilket gör livet rikare. Det är som att varje upplevelse lägger till ytterligare ett lager till vem du är och vad du älskar. Så sant. Att omfamna resan till självupptäckt är det som gör livet så spännande. Lektion 21. Personliga inslag. Jag tror att en personlig touch till ditt vardagsrum verkligen kan få dig att känna som hemma. Det är en härlig idé. Det skapar en inbjudande atmosfär som speglar din personlighet. Precis. Och små saker som familjefoton eller konstverk kan berätta din historia för besökare. Jag älskar hur unikt varje utrymme blir när det dekoreras med meningsfulla föremål. Det är sant. Dessa detaljer väcker konversationer och gör ditt hem mer minnesvärt. Dessutom visar det att du har tänkt på att skapa en varm miljö för vänner och familj. Ja, och det är ett underbart sätt att visa upp din kreativitet och stil.
Jag kan inte vänta med att börja planera mitt eget vardagsrums makeover nu. Du borde. Det ska bli kul att utforska olika teman och färger som resonerar med dig. Lektion 22. Tidig incheckning. Är det möjligt att checka in tidigt på detta hotell? Ja, det är möjligt. Många hotell erbjuder tidig incheckning beroende på tillgänglighet. Det är fantastiskt att höra. Vilken tid tänker du komma? Jag hoppades att komma dit runt lunchtid, så jag kan koppla av lite innan jag utforskar området. Det låter perfekt. Det är alltid trevligt att bosätta sig och ladda om efter en resa. Absolut. Dessutom ger incheckning tidigt oss en chans att be om rekommendationer från personalen. Ja, och de kanske till och med har några insidertips om lokala attraktioner. Exakt. Jag älskar att upptäcka dolda pärlor som inte finns i guideböckerna. Den här resan kommer att bli fantastisk, speciellt med en så mjuk start. Lektion 23. Biluthyrning. Hej, vet du var jag kan hyra en bil här? Ja, det finns en uthyrningsbyrå i närheten som erbjuder en mängd olika fordon. Det är bra att veta. Tror du att de har några erbjudanden för helgen? De har ofta specialpriser för helguthyrning, så det är värt att fråga. Jag ska definitivt kolla upp det. Det blir mycket lättare att utforska området med bil. Absolut. Att ha ett fordon ger dig friheten att besöka platser utanför allfartsvägarna. Dessutom kan vi stanna när vi vill ta bilder eller njuta av landskapet. Exakt. Roadtrips är alltid ett äventyr som väntar på att hända. Jag är redan exalterad över denna resa. Lektion 24. Res till Prince Edward Island. Är det inte underbart hur många som reser till Prince Edward Island när sommarlovet kommer? Ja, det är en så attraktiv miljö, fylld med fantastiska landskap och charmiga städer. Jag har hört att stränderna är underbara, perfekta för att koppla av i solen. Och det lokala köket är något jag skulle älska att uppleva, särskilt skaldjuren. Definitivt. Färska hummer och musslor är ett måste att prova när du besöker. Dessutom gör kulturfestivalerna under sommaren det ännu mer spännande. Det är ett bra sätt att fördjupa dig i de lokala traditionerna och träffa nya människor. Jag kan förstå varför så många familjer väljer att tillbringa sin semester där. Det verkar vara det perfekta resmålet för både äventyr och avkoppling. Lektion 25. Lågfettsmjölk. Hittade du den lättmjölk vi brukar få? Ja, jag hittade den. Det var på den vanliga platsen i mataffären. Det är en lättnad. Jag är alltid orolig för att de kan ta slut. Jag förstår. Det är så viktigt för våra recept och morgonsmototjes. Exakt. Dessutom är det ett hälsosammare alternativ som vi båda föredrar. Precis. Och det är bra att ha det till hands för bakning också. Jag älskar hur mångsidig den är i matlagning, vilket gör den till en stapelvara i vårt kök. Absolut. Det är en så enkel sak, men det gör stor skillnad i våra måltider. Jag är glad att vi har allt vi behöver för att hålla våra matvanor på rätt spår. Lektion 26. Forska i städer.
Jag har funderat på vår kommande flytt och jag ska börja undersöka några städer som vi kan överväga. Det låter som en fantastisk plan. Det finns så många faktorer att tänka på. Jag vet. Jag vill titta på allt från skolor till lokala bekvämligheter. Det är smart. Det är viktigt att hitta en plats som passar vår livsstil. Exakt. Jag ska också kolla in arbetsmarknaden och samhällsaktiviteter. Det är avgörande faktorer som verkligen kan förbättra vår upplevelse i en ny stad. Dessutom skulle jag älska att hitta stadsdelar med en levande kultur och vänlig atmosfär. Definitivt. Allt handlar om att hitta rätt balans för oss. Jag är spänd på att se vilka alternativ vi har framför oss. Lektion 27. Skydda löner. Jag har sett allt för många arbetande familjer desperata för att skydda värdet av sina löner från inflation. Det är en oroande fråga som berör så många människor idag. Exakt. Familjer kämpar för att klara sig, även med 2 inkomster. Det är hjärtskärande att se hårt arbete inte översättas till ekonomisk trygghet. Ja, och det är viktigt för samhällen att stödja politik som hjälper till att skydda lönerna. Att förespråka rättvisa löner och förmåner är avgörande för en hållbar framtid. Jag håller med, och att öka medvetenheten kan ge familjer möjlighet att kräva förändring. Det är sant att kollektiva åtgärder kan leda till betydande förbättringar av arbetsvillkoren. Tillsammans kan vi göra skillnad för dem som behöver det mest. Lektion 28. Fånga ögonblick. Jag har funderat på hur fotografering är ett så bra sätt att fånga minnen. Det tillåter oss att hålla fast vid ögonblick som annars skulle försvinna. Absolut. Varje fotografi berättar en historia, och det är fascinerande hur en enda bild kan framkalla så många känslor och minnen. Precis, och jag tycker att det är spännande att utforska olika stilar av fotografi, som porträtt eller landskap, för att se hur var och en kan förmedla ett unikt perspektiv. Jag håller helt med. Varje stil har sin egen charm, och att experimentera med dem kan verkligen förbättra våra färdigheter och kreativitet. På tal om det, har du några favoritplatser där du älskar att fota? Ja, jag tycker om att besöka parker och naturreservat. Naturens skönhet inspirerar mig alltid att ta fantastiska bilder. Det låter underbart. Naturen har ett sätt att ge den perfekta bakgrunden för oförglömliga minnen. Säkert. Och det är också ett bra sätt att koppla av från vardagens liv och rörelse. Tycker du inte? Absolut. Att fördjupa sig i naturen samtidigt som man fångar dess skönhet är otroligt uppfriskande och givande. Lektion 29. Bokning av boende. Hej, jag planerar en resa nästa månad och jag undrar om du har några tips för att boka boende effektivt. Absolut. Det första jag skulle rekommendera är att börja din sökning tidigt, eftersom detta ofta ger dig ett bredare utbud av alternativ och bättre priser. Det är en bra poäng. Jag har märkt att priserna kan fluktuera ganska mycket om du väntar till sista minuten. Exakt. Överväg dessutom att använda jämförelsewebbplatser för att hitta de bästa erbjudandena. De kan hjälpa dig att se vad olika platser erbjuder med ett ögonkast. Jag gillar den idén. Det är bra att jämföra bekvämligheter och priser sida vid sida, så att du kan fatta ett mer välgrundat beslut. Ja, och glöm inte att läsa recensioner från andra resenärer.
De kan ge värdefulla insikter om kvaliteten på boendet. Bra tips! Personliga erfarenheter kan verkligen lyfta fram aspekter som kanske inte nämns i beskrivningen. Definitivt. Slutligen, om du har någon flexibilitet i dina resedatum, försök att justera dem något. Detta kan ibland leda till betydande besparingar. Jag ska ha det i åtanke. Tack för hjälpsamma tips. Jag är exalterad över att planera denna resa. Lektion 30. Ungdomlig hud. Jag börjar oroa mig för min hud när jag blir äldre. Det känns som att jag behöver göra mer för att det ska se fräscht ut. Stressa inte. Du kan definitivt ha ungdomlig hud med rätt vård och livsstilsval. Verkligen. Vad har du för tips för att behålla den där ungdomliga glöden? Tja, att hålla sig hydrerad är avgörande, så se till att du dricker mycket vatten under dagen. Det är vettigt. Återfuktning måste hjälpa till att hålla huden fyllig och elastisk. Exakt. Att införliva en bra hudvårdsrutin med återfuktande och solskydd kan också göra stor skillnad. Jag måste börja använda solskyddsmedel mer konsekvent. Jag brukar glömma det ibland. Det är lätt att förbise, men det är ett av de bästa sätten att förhindra för tidigt åldrande. Tack för rådet. Jag känner mig mer optimistisk om att ta hand om min hud nu.